Jag tyckte det var superkul där ute. Det är klart lite nervigt med samtidigt de här matcherna som är roliga att spela tycker jag. Jag älskar att spela en kvartfinal. Hemmaplan och väl publiken med oss. Så blev vi lite tillbakadragna blev vi. Men jag tyckte vi gjorde bra till slut och vi drog det längsta strået. Onödigt nervös, men jävligt skönt att vi tar in det i slutändan. Hej pip! Hurra, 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 hurra! Var du nervös där ute på isen? Hade ni den känslan? Ja, det är klart. Jag menar, om man kände lite nervositet, det visar väl bara att man bryr sig om det hela. Det är så det är, så det är klart att hela laget var nervös där. Även fast vi kom in som stor favorit så kan det ändå bli svårt. Liksom. Det är så mycket klart och tydligt nu. Jag menar, de får checka jävligt bra. Ja, de trycker tillbaka oss och så är det en grym match. Hur skönt var det att få göra mål egentligen? Du har ju skjutit, men nu gick pucken in. Ja, jävligt skönt. Jag vet inte, hemligheten är väl bakom mig här. Anders Lundberg skickade. Han sa att om han fick toucha klubban innan matchen, då blir det kasse. Så det gjorde han och... Ja, som sagt så gick han in så. Det var fint. Få extra lön för att du sa det där kanske? Ja, det hoppas jag. Alltså jag vet ju jävla trixigt det kan vara med en kvartsfinal. Där vi är ju såklart klara favoriter och det smyger sig in lite grejer. Fast man ledde med 2-0 så liksom någonstans var vi lite forcerade. Men det skiter jag i med allt det här mäcket här va. Det ska inte vara så jävla lätt. Jag har ju sagt det till er också många gånger. Det är ju salten hit och dit då. En motståndare som kommer in och allt och vinna. Får de där målen, blir lite psykologi. Men vi reder ut det. Grymt imponerande. Tränartrojkan här då? Var det någon nervositet där också? Eller inför sadden eller under tredje perioden? Eller? Ja, man vet att det är två sidor på myntet. Men nu har vi ju ändrat lite vår 3-3. Så jag fick stå och jobba hårt med huvudet här. Så att jag tänkte att det ska satan inte bli 4 man på isen här nu. Eftersom vi jobbar lite med den här extra backen in och ut. Så att, ja, jag var väldigt mycket här och nu hela vägen. Och sen när vi får PP tänkte man, må vi ta tillvara på det här tillfället. 3-3 är något ni har faktiskt tränat på ganska mycket. Och pratat om framförallt att ni ska vara redo när det gäller det här. Och jag såg ju att du är ju den här som verkligen vill avgöra matcherna. Har jag rätt när jag säger att du vill ju ut på isen där? Ja, det är ju, man vill ju lira de här viktiga matcherna och roliga matcherna. Så det vill jag. Jag såg lite ilska här nu i Läckermäkis kropp under matchen. Du var lite arg. Ja, lite frustration blev det. Men ja, det är sånt som händer. Axel Sandin Pelka avgör den här matchen. Beskriv känslan i kroppen. Nej, helt magiskt. Vi spelar ju för att vinna och att avgöra på hemmaplan i en kvartsfinal på overtime, det är något speciellt, så jag är grymt glad för Pelika och hela lagets skull. Kanada ute, nu blir Tjeckien i semifinal. Vad väntar där? Återigen en bra match. Det kommer vara tajta matcher som jag sa och vi är förberedda på det. Tjeckien slog Kanada och vi vet att Kanada var ett grymt bra lag, så är förberedda på en bra match. Sverige har vunnit 2 guld, 11 silver och 8 brons inom tiderna i junior-VM. Den senaste medaljen togs då vi vann över Tjeckien i bronsmatchen 2022. Nu hoppas hela Sverige på att guld nummer 3 ska bärgas. Vad är det som sticker ut i den här gruppen som gör att ni även här kan vara med och slå som guld? Ja, men det är alltså individuell skicklighet på isen, såklart. Och sen att det är ju en hög tävlingsinstinkt hos många, men också samarbetsvilja. Så att vi får liksom individerna bli starka tillsammans, som ett lag egentligen. Det tycker jag kännetecknar när vi har vunnit. Det är ju sjukt tajt. Slutspel handlar ju om liksom kanske göra minst misstag egentligen. Och det gäller liksom att ligga på rätt sida, liksom inte tappa gubbar, ta bort de här klubborna framför mål. Alltså göra de här alla tråkiga sakerna lite extra liksom i ett slutspel. Så att,
Det trycker vi på. Men hur hårt trycker ni på det? Nej, men jättemycket. Jag stod inför gruppen här nu för en timme sedan och pratade om klubben framför mål, boxa ut och liksom hela de här grejerna som är så sjukt tråkiga, men för att man ska kunna spela ett anfallsspel faktiskt. Det är det handlar om. Alltså är man lite i egen zonen med mycket anfallszon förhoppningsvis. Så att, det är väl där man liksom får locka dem här lite, att gör ni jobbet där bak då får ni spela i det fram. Men det var ju som vi sa någon gång här, att en offensiv vinner matcher och defensiv vinner mästerskap, så att vi håller fast i det. Hur viktigt är det här psyket då? Ja, det du som har vunnit det stora Stanley Cup. Ja, men den är viktig. Det gäller liksom att, som jag säger, inte reagera för mycket på saker och ting, utan hålla sig ganska jämn och lugn, men ändå ha det där trycket i sig liksom, och tävlingen och spela med mod och inte vara blyg alls, utan ta för sig, vilja ha puck, vilja göra skillnad där ute. Men inte liksom het och intensiv i kroppen, men kylig i skallen. Tror du på drömmen om guld för Sverige? Drömmer du om det eller? Ja, men det skulle jag vilja påstå. Ja. Hur stor är chansen då? Ja, det är strax över 50% skulle jag vilja påstå. Nej. Det blir 2 minuter annars. Vet du. Vilka vinner guldet här då? JVM 2024? Det är Sverige. Solklart? Ja, för fan. Det är på hemmaplan. Vilket år hittar den här tröjan? 92, så den är faktiskt före jag ens var född. Så det är gammal goding som man sitter på liksom. Laget före jaget, vi är inga superstjärnor kanske. Men jag tror på lagmaskinen Sverige. Mycket klyschor på dig. Ja, det må vara hänt. Vad skulle det betyda för de här grabbarna att vinna ett JVM-guld som du har gjort? Du vet ju vad det betyder. Nej, men du hör ju, vi pratar ju fortfarande om det och du minns det. Så att, det är klart att... man får, några får väl mer än en chans, men du får bara spela turneringen en gång vanligtvis, så det är klart att det är värt att vinna. Jag tror att många kopplar mig samman med den turneringen fortfarande, och de har ändå spelat i 10-12 år efter det, så att och guldet i sig, jag menar, du spelar alltid för att vinna, och just de banderna mellan oss spelare som var med i den turneringen, det lever ju kvar än idag. Hur mycket skulle det betyda att vinna ett JVM-guld på hemmaplan? Oj, det skulle betyda massor. Definitivt inte många som ens får vara med och spela om ett VM på hemmaplan liksom. Och sen att få vinna ett guld på hemmaplan hade varit otroligt mäktigt. Speciellt när man har tagit 2 guld på 45 år liksom. Det skulle vara grymt mäktigt att ta ett guld på hemmaplan inför svenska fans. Det skulle vara häftigt. Ja, men just att det är hemmaplan. Det är klart det skulle vara otroligt speciellt. I Göteborg och bara de här inledande matcherna med all folk på läktarna också. Och så det stora intresset. Så att det är ju en dröm och drivkraft man har. Det skulle vara grymt. Alltså när landslagen är framgångsrika, det är ju svensk hockey som är framgångsrik. För spelarna kommer från de här mindre föreningarna, ideella ledarna som har hjälpt dem. Så det är mer den bekräftelsen till hela hockeyrörelsen som jag tycker är det största kvittet. Ja, let's go here, boys! Kom igen, boys! Ja, kom igen, boys! Kom igen, boys! Kom igen, boys! USA, Finland, Tjeckien följer med till semifinalen. Så nu laddar vi för en semifinal mot just tjeckerna i ett fullsatt Skandinavium på torsdagen.